Vad är det som mest blivit smugglade in till Sverige? Om man räknar mängder så blir det alkohol ju. Men det smugglas också mycket narkotika, jättemycket narkotika. Och vi har hittills i år tagit nästan 1 ton cannabisharts, alltså 1 000 kilo cannabisharts, eller haff kallar man det då också. Och vi har tagit 177 kilo amfetamin hittills i år. Så att det är jättemycket narkotika som kommer in. Men mängderna så är det alkohol som är det mesta. Får man en straff? Ja, det får man. Man får ganska stränga straff när man smugglar narkotika. När man smugglar de här jättestora mängderna som ibland kommer i olika fordon, lastbilar till exempel, så döms man för någonting som heter synnerligen grov narkotikasmuggling. Och då är det upp till 10 års fängelse man får.